nu kör vi. Vad ska vi prata om? Fegt ledarskap om förra veckan. Nej, vi ska prata om... Vad ska vi prata om? Jo, men vi ska prata om känslokallt ledarskap. Och om du inte redan har fattat det, så det vi håller på med här, det är ju att vi håller på att prata om våra värderingar när vi sätter i ett sammanhang. Och det har du säkert förstått, eller eftersom du har sett vår värderingsfilm, och om du inte har gjort det, så kolla på den. Där. Här. Det är mycket snack om det här med att man är psykopat, eller hur? Att det är omgiven av psykopater, och det är massa grejer, ofta i tidningar, om att man har en chef som är en psykopat. Eller så kanske det är så att man har en chef som är en skitstövel. Och det som vi ska prata om, det är att vara känslokall och känslokallt ledarskap och vad problemet med det är. Det vi pratar om här är ju egentligen då, du kan ha fokus på... Ja, men det är två motsatspar. Jag vet fan hur jag ska rita de här motsatsparen till varandra här nu. Vänta, nu ska vi se här. Vi har... Ja, nu vet jag vad jag ska... Nu ändrades det. Negativ. Ser man det, eller? Negativ. Det är positiv här. Så du kan ju antingen ha i ditt ledarskap, så kan du ju faktiskt antingen ha en positiv intention, eller så kan du ha en negativ intention. Den andra grejen är att du kan ha fokus på människor och du kan ha fokus på resultat. Det som jag tycker ofta blir en missuppfattning när många pratar om att du har en chef som är en psykopat. Korkade människor som inte borde få vara chefer, de ligger ofta, de har en negativ intention, för de drivs av prestige. De drivs av rädsla, de drivs av sin egen trygghet. De drivs av en massa underliggande emotionella drivkrafter som är jävligt farliga. Som de kombinerar sen med att de fokuserar på resultaten. Så då blir de vad som ofta kallas psykopater. Och det där tycker jag är livsfarligt att ha i ett bolag. För det finns många, många bolag som fokuserar bara väldigt mycket här. Men där man har underliggande emotionella drivkrafter som är negativa. Det som istället är viktigt när vi tittar på de bolagen som vi jobbar med och våra kunder, de som går absolut bäst, de har ofta en person som driver stenhårt mot resultat. Som bara tittar på resultat. Vart ska vi nå? De tittar inte så mycket på människorna. Men de har en annan person som är riktigt duktig här. Så de jobbar tillsammans och därigenom får de drivkraften. Sen har de ju en positiv intention om saker och ting. Det vill säga att alltså jag är övertygad om Steve Jobs och träffa Steve Jobs, så skulle många tycka att han var en psykopat. Många skulle nog tycka att Elon Musk var en psykopat. Många skulle tycka att väldigt många framstående ledare och entreprenörer är psykopat. Jag tror att det är viktigt att förstå vad det egentligen handlar om och vad som är bra och vad som är dåligt. Att ligga att man fokuserar väldigt mycket på resultat och att man har en positiv intention, att man driver bolaget någonstans. Det är inte dåligt, men däremot så kan det vara för känslokallt, så att människor går sönder inuti. Och det är därför när vi jobbar med våra värderingar som råkar ju stå här, så har vi det vi kallar kärlek, eller att det ska vara kärleksfullt. Och det blir ju oerhört viktigt att det kan inte bara vara fokus på resultatet. Men det måste finnas med där, för annars åstadkomma saker, inte saker och ting. Och vill man åstadkomma som vi, som vill åstadkomma stora grejer, då måste man ha en hög ambitionsnivå. Då måste man ha människor som producerar resultat, som är tempo, driv och det händer grejer. Men det kan inte vara så att det bara är fokus där, utan fokus måste vara också på människan. Att det finns en kärleksfull stämning och energi i bolaget. Och det här missar nästan alla. För de som bygger drivna, snabba, starka organisationer, de fokuserar oftast tyvärr lite för mycket här. Så att de får rädslodrivna organisationer där människor drivs av trygghet. Det vill säga att man driver bolaget genom bestraffning och rädsla att inte tappa ansiktet. Men vad fan, är ni dumma i huvudet eller? Jag vill uppmana dig som både är driven och fokuserad på resultat, men också titta på människor och är kärleksfull. Du ska ju jobba hos oss. Men det är en annan film. Det som händer, så många missar, det är när vi går från ett samhälle där människor var tvungna att jobba bara för att få mat på bordet. Där man jobbar för att självförverkliga sig själv och att bidra med någonting positivt i världen. Det som händer då, det är att ledarskapet måste ändras. Det som jag vill diskutera med er här idag, som jag uppmanar er till att vara med och prata om och diskutera i kommentarsfällen, det är: vad tycker du är ett känslokallt ledarskap? Vad tycker du är ett psykopatiskt ledarskap? Jag vet inte, Simon, kan man säga så? Eller vet du det? Ja, det kan man säga.
Det kan man säga. Alltså, hur får vi mer kärlek och mer värme in i ledarskapet utan att tappa prestationen och resultatet? Vad krävs det för att skapa det? Vad krävs det för att skapa ett ledarskap som faktiskt är kärleksfullt och som inte är en massa skitstövlar och som inte är en fel typ av resultatfokus? För att det behövs. För att det behövs, eller hur? Do it! Diskutera, prata, var med! Tjo!